Hej och välkommen till mitt kök. Idag ska ni få följa med när jag organiserar mitt skafferi. Det kommer antagligen ta mer än en dag. För jag har inte glasburkar så det räcker till allt. Och min plan är då att lägga allt som är där i glasburkar eller metallburkar. För jag vill inte ha någonting i sitt ordinarie förpackning. Så att det ska se lite finare ut. För jag älskar verkligen mitt kök och skafferi. Jag älskar alltid detta huset. Men mest köket, skafferiet är så fint. Så det ska ni få hänga med på. Och förhoppningsvis så blir det som jag tänkt mig. Så här ser de i skafferi ut idag. Här är en trapp-tv, hundmat och musfälla. In is glory. Och massa spannar som jag ska lägga skräp i och sånt. Tyvärr har jag ingen lock till dem än. Sen här har jag metallburkar, kakburkar och ett kakfat. Och här har jag massor som jag vill lägga i glasburkar. Som ni kan se jag redan gjort det med en som lappen håller på att gå av på. Och här har jag alla mina bakgrejer som jag med vill lägga i glasburkar. Och högst upp som ni knappt inte kan se så har jag cornflakes som jag vill hitta en metallburk eller annat slag att lägga i. Och så är större glasburkar där uppe med som jag ska lägga i lite grejer i. Så detta är då mitt skafferi. Som jag vill organisera och fixa. Jag har nu satt alla grejer som jag vill lägga i glasburkar framför dem. Och testat vilka som kommer att passa var. Så nu ska jag lägga i alla dessa produkter i glasburkarna.
här ser det då ut just nu. Det är fortfarande liksom skräpigt här nere, men jag vet inte vad jag ska göra av de grejerna. Sen här är de plåtburkarna som var här innan. Och här är då glasburkarna som jag har fyllt i idag och jag är så nöjd. Det blir jättebra. Sen så har jag gömt lite grejer, inte höger som ni inte ser, som inte jag har några plåtburkar till än. Men så här ser det ut nu och jag är supernöjd. Då var man äntligen klar med skafferiet. Det har bara tagit sådär typ hela dagen att göra. Och som ni såg så spillde jag väldigt mycket. Men det är bra trots det. Och jag vill ju ha, som jag sagt flera gånger nu, mer plåtburkar och lägga allting i lådor. Men jag har inte det just nu. Så att jag tänker att jag känner mig klar för idag. Annars kommer denna videon ta lite flera månader att göra. Så att jag hoppas att ni med tyckte det blev finare i skafferiet än vad det var innan. För jag är nöjd i alla fall. Och det var faktiskt kul att göra fast jag blev lite trött av det när jag liksom spillde och sånt. För jag måste liksom organisera, för jag klarar inte av när det är kaos. Jag gillar inte hur det ser ut innan, för jag klarar inte av kaos när det grejer överallt. Så nu ser det jättefint och fräscht ut där inne. Och jag hoppas att ni gillade att kolla på den här videon när jag fixar mitt skafferi. Och så hoppas jag ser er i min nästa video. Hejdå!